Nej, hej. Titta här då. En liten bärfis på min nytvättade pärla. Det kan du vara. Ja, visst. Ja, nytvättad. Och fräsch. Och imorgon är det teoriprov. Så nu är man taggad. Som sagt. Passa på att spola av moppen och köpte en sån här foamlens. Det skulle vara bra. Så såg några videos. Så jag tänkte, ja, jag lär väl slå till på en då. Den funkar väl fint. Köpte jag lite penslar och lite sånt där. Foamlens gum. Så jag tvättade av honom med det. Så det vart väl bra. Fick jag även låna en lövblås av en kompis. Så det ska jag köpa min egen sen. Sen har jag ju kostat på mig lite stocka här prylar till. Ett skydd för lyktan. Så tänkte jag skulle montera det nu när han är nytvättad och ren. Så får vi väl se hur det blir då. Om jag lyckas få dit det där. Gummihandsken han är på, vet du. Så det inte blir fingeravtryck. Jag vet inte riktigt hur man ska snart fast om det. Jag antar att det bara är att bryta upp honom så här på. Ja, titt. Nej, men oj, oj, oj. Så bra det blir. Den här busen är ju på ett sav innan jag satte dit han ser nu. Titt. Det har varit bra det. Tror jag. Sen har jag ju en storlykta med. Och den ska man nog bara sätta fast i de här. På något vis. Så jag ska försöka kika ut det. Följde det med två skruv till det där. Jag antar att det är de skruvarna. Men jag ser inte varför jag inte skulle kunna använda de som sitter där igen. Så vi får se. Jag ska prova att gänga undan de här för att se vad som händer. Ska jag? Så får vi se. T25 var det. Får väl se. Hela alltet åker för lunna här, säkert. Nej då. Kanske skiljer på längden, så det kanske är därför det följer med. Jag vet inte. Det visar sig. Så. Men det är inte lätt att meka när man har tummen mitt i handen, eller? Ska jag säga. Men det blir ju lite sport då, så att säga. Nu ska vi se här. Nej, men titta. Undrar om det skiljer någon på längden. Nja. Vet du väl tusan. Jo, kanske lite. Nej. Undrar om det blir snyggare och kör med dem där. Det visar sig. Så där då. Det vart de nya skruvarna. Torx 3. Så körde jag lite Loctite. Gänglåsning svag. På det där. Jag tänkte så att de inte är ruska lös. För det ruskar ju ganska mycket i vindskydden. När man kör i gupp och sådär.
Så ja. Det vart ju riktigt bra det. Jag är helt nöjd. Så är det. Så jag har fått ny belysning i källaren. Det var för att grannen skulle låna garage och fixa lite med sin bil här. Trots att han är i ny belysning och åt mig innan. Han har lite fix här kvar att fixa med. Det ligger väl starkström på här, tänker jag. Så det skulle han fixa en ny dosa till. Annars är det bra. Det här har varit schysst. Det är bra. Köpte jag sån här också. Jag tänkte jag skulle prova men får se då. Men det får bli sant det. Ja visst. Nej. Får allt för nu. Tack för ni har kikat. Ha det bra. Hej. Loctite 222 heter det.